En flygbas i södra Sverige. 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året står jaktflygplan beredda att starta mot oidentifierade flygplan som närmar sig kusten. Vid högsta beredskap ska flygplanen vara i luften 60 sekunder efter ett larm. Jaktens första uppgift, att identifiera de främmande flygplanen och rapportera nationalitet och typ. Den andra uppgiften, att om nödvändigt avvisa flygplan som kränker territorialvattengränsen. Mellan uppdragen står jaktplanen i ett slags öppna hangarer i direkt anslutning till startbanan. I mer än 20 år har det sett ut så här på svenska flygbaser. Men större delen av tiden har den här verksamheten varit skyddad från insyn. Sekretessen har gjort att personal som har arbetat nätter och helger inte har kunnat berätta ens för sina anhöriga vad man har sysslat med. Piloternas och markpersonalens beredskapsdygn innebär fältmässiga förhållanden. I juni 1952 försvann en svensk DC-3 under flygning öster om Gotland. Flygplanet och dess besättning på 8 man har aldrig påträffats. En del av utredningsmaterialet kring DC-3:ans försvinnande är fortfarande hemligstämplat. Men uppdraget gällde, det har framgått senare, signalspaning i området. Enda spåret av DC-3:an var en skottskadad gummilivbåt. I räddningspådraget ingick två amfibieflygplan av typ Catalina. Den 13 juni, dagen efter DC-3:ans försvinnande, blev en av Catalinorna attackerad av sovjetiska MiG-jaktplan och efter flera träffar, bland annat i en motor, nödlandade Catalinan in till ett passerande fartyg. Besättningen räddades. Nedskjutningen ledde till en snabb politisk och diplomatisk aktivitet. De kyliga förbindelserna under kalla krigets dagar frös ytterligare. Sovjetunionen och Sverige beskyllde varandra för intrång respektive våldshandlingar. Vid den här tiden pågick uppbyggnad av radarkedjor längs svenska kusten. Med utrustning som hade sitt ursprung i andra världskriget Storbritannien. Men någon regelrätt övervakning förekom inte. Efter Catalina-dramat forcerades arbetet och en särskild incidentberedskap inrättades i all hemlighet. Men med politikernas godkännande. Det fria luftrummet över Östersjön blev under 50-talet, under det kalla krigets dagar, Europas största legala spioncentrum. Sedan har det fortsatt. Ja, det här har en betydande omfattning i luften. Jag kan väl nämna det att vi har varje år mellan 500 och 600 rapporter om företag i luften oidentifierade i vår närhet. Och vi gör varje år med vår incidentberedskap mellan 300 och 400 starter mot de här företagen, och våra förare har cirka 250 visuella kontakter med främmande flygplan i närheten av våra kuster varje år. Sen antalet kränkningar eller brott mot tillträdesbestämmelserna varierar, men man kan säga att det är medeltal 30 per år, och i år så har det ökat. De flesta gränskränkningarna sker inom vad som kallas naturliga områden. Från Stockholms skärgård i norr, Gotland mitt i luftrummet, södra Öland och östra Blekinge, västkusten där det är trångt mellan Sverige och Danmark, till Skånekusten som svarar för mer än hälften av det totala antalet kränkningar. Mindre än 4 mil sydost om Skåne ligger NATOs mest framskjutna radar- och flygbas Bornholm. I Sverige har överbefälhavaren en särskild budget för den ständiga radarbevakningen. Ja, det är rätt betydande summor. Vi räknar med cirka 20 miljoner per år så kostar det. Och det är då närmast driften av våra luftbevakningsstationer som kostar, alltså, och personalkostnader med mera.
Men i de 20 miljonerna finns inte flygkostnaderna med. Marinen och kustbevakningen svarar också för incidentberedskap. När territorialvattengränsen flyttades ut från 4 till 12 sjömil den 1 juli 1979 sattes alla sjögående fartyg in i övervakningen. Patrulltjänsten blev en daglig rutin. Att få en samlad siffra över vad alla de här insatserna kostar är inte möjligt. En kvalificerad gissning, en uppskattning är minst 100 miljoner kronor. 8 nationer utnyttjar regelbundet det fria luftrummet över Östersjön. Sovjetunionen, Polen, DDR, Västtyskland, Danmark och Sverige varje dag och USA och Storbritannien ofta varje vecka. Sovjetiska myndigheter föreslog på 60-talet att Östersjön skulle byta namn, också på kartorna, till Fredens hav. Frågan är då vad man ska kalla detta nordeuropeiska vatten med sina smala förbindelser till världshaven. Alla bevakar alla. Strandstaternas radarsvep korsar varandra. Speciell lågspaningsradar finkammar vattenytan. Möjligheten att undgå upptäckt bedöms vara minimala. Det blir väldigt svårt. Väldigt svårt. Då får man ha goda kunskaper om luftbevakningen. Om man ska kunna flyga dolt, helt dolt. Men det kan gå, eller? Det är väldigt svårt. Radarns uppgifter om aktiviteterna i luften överförs till underjordiska stridsledningscentraler där personalen arbetar i skift 24 timmar om dygnet. Varje flygplan över Västerhavet och Östersjön registreras. De som är intressanta, som det heter, får en kodbeteckning som följer ekot över radarskärmen. Datorerna i centralen räknar ut målets fart, höjd och kurs. En elektronisk ljusstråle sveper fram över skärmen. Flygplanekon och landkonturer flammar upp. Ja, här är en mängd ekon efter flygplan. Det här till exempel som finns här söder om Öland, sydost om Öland. Vet du vad det är för någonting? Vi kan titta efter vad vi får fram för data på det. Vi kan se på tabellindikatorn att det är en trafikare. Den går ju i grön 24 här, luftleden mellan Rönne och Ventspils. Vi kan också se att den håller en fart på 800 km i timman med ledsträckningens kurs 54 grader på en höjd av 11 000 meter. Det är en av alla de många flygningar som går här dygnet runt, kors och tvärs i grön 24. Ligger ett eko ännu längre österut söder om Gotland här. Vad är det? Tore 4. Det är ett oidentifierat företag. Vi kan inte fastställa identiteten. Vi kan konstatera att det går där ute med 600 km i timman. Tittar man sedan på var den ligger, hur den går, så kan man göra vissa slutsatser. Vi har ju sett förut här att företaget kommer nerifrån Polen. Så det är ju ganska realistiskt att tro att det är ett flygföretag som tillhör Warszawapakten. Och så här kan bilden normalt se ut av Östersjön? Jag skulle vilja påstå att det är en väldigt lugn och fin bild som vi har för närvarande. Det är lite flygverksamhet. Det är 3-4 stycken trafikare. Det är några utav våra egna. Det kommer ut här stöder om Ronneby. Två företag som är förmodligen jaktföretag. Det är Quintus 12. Det är alltså en jakt och den andra heter Tore
2. Det är 2 stycken 35er som ska ut och öva i området söder om Blekinge. Ja, det här ekot till exempel av ett flygplan som ligger här ute, vet du vad det är för någonting? Tore 0. Vi ska ta upp det och titta efter vad det innehåller. Vi ser här på tabellindikatorn att det är ett trafikflygplan med en hastighet av 800 km i timman. Kursen kommer stabiliseras om en liten stund. Den går i luftled grön 24 på en höjd av 9000 meter. Uppgifterna får vi från kontrollcentralen i Malmö, eller Malmö ACC. De talar om de här färdplanerna innehållande flygplantyp, startplats, destination, höjd, tidpunkter när de kommer att vara på vissa fyrar. Med ledning av de uppgifterna så identifierar vi företaget. Och det gör att vi med stor säkerhet kan säga att just ett bestämt eko tillhör en viss flygning. Är det väldigt livlig aktivitet så kan det finnas mångdubbelt flera symboler uppe. Men oidentifierade flygföretaget av den här typen till exempel, de får man själv försöka identifiera om man har intresse av det. Ja, vi övervakar dem naturligtvis. Ser vart de går och vilka vägar de kan tänkas ta. Kommer de på sådana färdvägar så att de berör vår intressesfär så har vi resurser till att åka ut och titta efter vad det är för någonting. Och det är det vi sitter här för att övervaka. Mellan 300 och 400 gånger om året sätter jaktledare in beredskapsflygplan för identifiering av okända radarekon nära kusterna. Men tidsfaktorn blir ett allt större problem. Det går att flyga över Östersjön på det smalaste stället mellan Skåne och Rügen på 10 minuter. Den jag hade här nyss, det är en målbok. Ja, Sigurd 5, Södra Hoburgen, okänd. Sigurd 5, det är uppfattat, jag avser starta. Ja. Ronneby. Kvintus 04. Kvintus 04, orientering. Okänt företag, Söder Hoburgen. Höjd 11 000. Fart 800. Kurs sydvästlig. Roten Kvintus 04. Starta ost. Kvintus 04, starta ost. Inte snart för jakt 210, ja. Radarjaktledaren har tagit över. Kvintus 04, mer än. Startat Ronneby, 1-2-0, höjd 2000 stigen. Kvintus 04, Myran, kontakt, fortsätt på kurs, avsikt identifiera företag i ost, avstånd 150. 04. Det okända flygplanets kurs dras av datorerna ut till en linje och de identifierande planen styrs ut på en motsvarande linje avslutad med en så kallad jaktkurva för insvängning mot målet. Okändas kurs 240. Okändas kurs 240. Avsikt KL höger. Rakt fram 55. Rakt fram avstånd 55. Rakt fram 50. Rakt fram avstånd 50. Okändas höjd 11 000. Okändas höjd 11 000. Ja. 5 höger 45. 10 höger 32. 10 höger avstånd 32. Ja, kontakt. Ja. 30 höger 18. 30 höger avstånd 18.
avstånd 13. Rak fram avstånd 13. Ja. Styr 195. Rak fram något till höger, avstånd 10. Ja. Avvisning av flygplan som har kommit in på svenskt område sker med internationella tecken. Ledarplanet går ut till vänster, tippar med vingarna och anvisar en ny kurs tillbaka ut över havet. Medan tvåan avvaktar bakom, beredd att ingripa. Också eskort till landning kan förekomma. Nu sker ingripande till höger. Landningsstället tas ut i god tid för att visa att flygbasen finns i närheten. En sväng rätt in över fältet som en slutlig anvisning. Några andra kommunikationsmöjligheter än vingtippningar finns normalt inte. Ett ingripande mot främmande militära flygplan innebär en viss kalkylerad risk. Det är motiveringen till att det finns skarp ammunition i automatkanonerna. Både jaktflygplanen och de flygplan ur attackeskadern som medverkar i den här verksamheten är skarpladdade. Och det är ju dels för självförsvar givetvis. Men sen så finns det bestämda regler också för ingripande, och där är det... Det första är om någon begår våld på svenskt område eller om någon begår våldshandling mot svensk egendom på internationellt område, exempelvis ett fartyg i Östersjön. Och där finns det helt klara regler i den instruktion som styr den här verksamheten. Men det har aldrig varit så att man har behövt att ingripa med vapenmakt på något sätt? Nej, dessbättre så har man inte behövt det än. Men det är klart, det har varit nära många gånger. Om de inte lyder uppmaningar och så vidare kan det bli aktuellt att skjuta varningsskott. Och det är föraren, förbandschefen då, som avgör det. Och han kan ibland ta råd av jaktledaren eller högre upp givetvis som tidigare. Det är uppenbart att det har förekommit, i varje fall ska vi kalla det, tillspetsade situationer. Det har det gjort i åtskilliga tillfällen. Börje Adolfsson är idag flygledare på krigsflygskolan i Ljungbyhed. Under 60-talet tjänstgjorde han som stridspilot och deltog ofta i incidentberedskapen. Under ett av de här passen fick Adolfsson tillsammans med en kollega i ett annat plan i uppdrag att identifiera ett amerikanskt signalspaningsplan nordost om Gotland. Det här flygplanet kom här uppifrån efter att ha vänt här uppe och flög på den här kursen. Och vi stod alltså på Visby och fick start emot det här flygplanet för att gå ut och identifiera det igen. När vi var ungefär 20 km ifrån flygplanet och skulle svänga in bakom flygplanet som man gjorde på den tiden, så fick vi utav vår stridsledning som ledde oss reda på att det kom ett flygplan från andra sidan också och låg på samma avstånd ungefär och också svängde in bakom det här flygplanet. Vad hände sen? Ja, i det läget så reagerade vi precis som alla andra jaktförare gör. Vi ville alltså inte släppa någon bakom oss, utan vi svängde emot det här nya flygplanet. Och efter några sekunder så mötte vi en JAK 25. Ett sovjetiskt jaktplan alltså? Ett sovjetiskt jaktflygplan, ja. På kontrakurs, och vi började med en kurvstrid med honom. Vi var två stycken, en rote som vi kallade, och han var ensam. Dessutom var hans flygplan generationen före våra flygplan, och det tog ungefär 1,5-2 minuter kanske så låg vi bakom honom. Men stämningen var ganska uppjagad vid det här tillfället? Ja, det var det. Vi var inte säkra på hans avsikter och han var antagligen inte säkra på våra avsikter heller. Vi hade inte mötts förut över internationellt vatten. Det var första gången som jag kan påminna mig att vi var i regelrätt luftstrid med ett sovjetiskt flygplan. Nu fick den här incidenten öster om Gotland i alla fall en del konsekvenser. Ja, vi fick lite ändrade regler. Istället för att gå ut till de här flygplanen som fanns här ute så fick vi hela tiden ligga här inne och följa vår territorialvattengräns och skugga de här flygplanen som vi kallade det.
Det var många som väntade en diplomatisk not eller något liknande också från Sovjetunionen på grund av det här, men ja, det hände ingenting. Nej, det hände ingenting trots att vi förväntade oss att de skulle protestera mot vad vi hade gjort. Hade ni alltså gjort fel vid det här tillfället? Var det brott emot de regler som gäller? Nej, det är ju internationellt vatten. Alla får flyga som de vill. Och vi uppträdde precis som vi hade blivit lärda under hundratals timmar förut. Så här ska man alltså möta ett annat jaktflygplan. Börje Adolfsson befann sig i det här läget. Jaktplan från två av strandstaterna kring Östersjön svängde in mot den amerikanska signalspaningsmaskinen. En situation som är långt ifrån ovanlig. Det var under 50-talet som USA startade sina ständiga flygningar över Östersjön för att från internationellt luftrum kartlägga sovjetiska aktiviteter. Under årens lopp har signalspaningen trappats upp. Idag sysslar båda stormaktsblocken med att avlyssna varandras militära radiotrafik, med studier av varandras navigeringssystem och hjälpmedel och med att lokalisera radarstationer och mäta frekvenser och räckvidder för att ta några exempel. Satelliter, fartyg och flygplan ingår i den här gigantiska övervakningsoperationen där miljarder och åter miljarder kronor investeras i fasta anläggningar och flygande utrustning. Det är väl inte bara av ondo utan kanske kan låta lite konstigt, men min uppfattning är nog att det kan vara en del i de förtroendeskapande åtgärderna. Kanske det här att man håller koll på varann och man utsätts inte för överraskningar. Och det kan ha sin betydelse givetvis. Det är alltså ett sätt att kontrollera varandra, det här som ju är helt öppet. Det gör de, ja. Det vet båda sidor om. Och de kontrollerar ny utrustning, verksamhet av olika slag, förändringar i basering och gruppering. Och det är också viktigt för Sverige givetvis, med en försvarsmakt som är hemförlovad i fred i princip, så är ju underrättelsetjänst en viktig del för att anpassa, som underlag för att anpassa vår beredskap. Ett sovjetiskt ubåtsjaktflygplan. Ett brittiskt signalspaningsplan. Genom att i luften komma sådana här maskiner in på livet och studera antenner och höljen för elektronisk utrustning kan experterna direkt avgöra vilka spaningsuppgifter planen har och sedan konstruera motmedel. I det pågående tysta kriget där alla försöker lura alla satsas allt mer pengar. Enorma pengar finns gömda i det här. Det är pengar som vi lägger ner för att reducera den störning som fienden kan åstadkomma. Och vänder man på det hela, så för varje sak som vi lyckas åstadkomma så måste fienden hitta på ett motmedel mot det här. Och det blir lite grann utav katten på råttan och råttan på repet hela tiden. Och det, ju mera man gör, ju mera pengar kostar det. Och det är ingen tvekan, det är stora, stora belopp. Det här är en elektronisk störning. Radarbilden blir ett enda brus. Det går inte längre att uppfatta de lysande punkterna som är flygplan ute över Östersjön. Störningarna kan varieras i det oändliga, men syftet är detsamma, att omöjliggöra organiserad stridsledning, att inte längre kunna få en bild av vad som händer i luften. Det började med stanjolremsor under andra världskriget. Nu är det en teknologiskt avancerad vetenskap. Vi har medel att reducera en störning med. Men vi får naturligtvis inte glömma att miljön förändras hela tiden. Det kommer att bli väldigt svårt. Så att den ostörda miljö som vi har i fredstid, den kommer vi inte ha i krig. Det är vi helt övertygade om. Att identifiera de stora till spionplan ombyggda trafikmaskinerna hör till jaktpiloternas vardag. Generationer av flygförare har varit med om det. Piloterna kan ofta signalspaningsplanens påmålade beteckningar utantill. Dag ut och dag in finns de där, på juldagen och på midsommarafton. En av höjdpunkterna infaller mitt i sommaren då Warszawapakten normalt avslutar ett militärt utbildningsår med stora övningar. Larmen från den underjordiska stridsledningscentralen kommer tätt.
detta företag i Östersjön 50 km ost Midsjöbankarna respektive 50 km ost Obörjen. Höjd 5000 meter och 7000 meter. Kurs sydvästlig, fart 600 km i timmen. Roten Quintus 36. Starta sydost. Order identifierat. Sex för instrument 110, stridsvärde 120%, radar huggar 18. På 7500 meters höjd nordost om Bornholm. Kontakt. En P3 Orion från amerikanska flottan. Har ni kontakt med fortfarande? Jag har kontakt för också. Ja. Avstånd till Bornholm TNA 60 kilometer. 60, ja. US Navy nummer 31 P3 Orion. Vid det här tillfället var tre signalspaningsplan samtidigt inne över Östersjön, navigerande på egen hand på olika höjder. Man frågar sig hur stora kollisionsriskerna egentligen är. Det är klart att det kanske föreligger risk för kollisioner, det har ju inträffat tillbud. Men flera utav flygplanen, de flesta flygplanen som inte flyger i luftleden som finns här utanför, så flyger de antingen ovanför eller under. Och de har egen utrustning för att kunna undvika kollisioner. Och dagens navigeringsutrustningar, de är så sofistikerade så att man navigerar ju med väldigt stor säkerhet i luften. Men tillbud har förekommit, kollisionstillbud? Det har förekommit, ja. Förutom de sex strandstaterna flyger amerikaner, britter, västtyskar och fransmän regelbundet över Östersjön. De stora flygplanen startar från sina avlägsna baser och har ibland dubbla besättningar ombord för att kunna vara i luften 10 timmar eller mer. På höjder omkring 10 000 meter flyger planen i bestämda slingor, ibland med en eller flera motorer avstängda för att förlänga flygtiden. Det ständigt upprepade mönstret har gjort att flygplanen döpts till spårvagnar. Och hemligare är inte verksamheten än att planen ofta anmäler sig till den civila flygkontrollen i Malmö vid in- eller utpassering över Östersjön. Den samlade bilden av några dagars spaningsflygningar från de båda stormaktsblocken ser ofta ut så här. Man brukar ha 5 veckor.
veckor om året ungefär och säga att jag, sen jag har haft 10 år på mig. Så det är väl en 50-tal runt storleksordningen. Och det verkar som det blir mer och mer. Alltså vi blir färre jaktdivisioner så att säga. Ambitionerna ligger ju kvar att vi ska hela tiden ska ha täckning i Östersjön. Så att man börjar bli ganska erfaren på de här båtar och flygplan som finns i Östersjön. Och det händer ju oftast att när NATO är ute med sina spaningsunderrättelseflygplan i Östersjön att dels kommer vi upp från våran sida och sen kommer då flygplan från Warszawapakten upp, oftast sovjetiska, upp i Gotland och öster därom. Men de ger sig aldrig fram och vi är där. De väntar på sin tur. Och det händer ju att vi lurar dem ibland och går hem och sen går vi på dem istället när vi vänder och går tillbaka. Men de vill sällan vara med när vi är där, så att då lämnar de och går hem mot sig. Men däremot när vi möter de här spaningsfantomen från Västtyskland, de är ju väldigt pigga på att vara med i våra övningar nästan. De söker gärna upp oss, har vi märkt, när vi har formella stridsövningar i området här ute i havet. Så kommer de och ger sig in i vår stridszon. Man får intrycket att de vill vara med och svänga med oss. Och de ställer alltid upp oss och svänger runt om. Vi går in mot dem för att identifiera och ta nummer och typbeteckningar på dem. Och man ska ju in och identifiera, det är ju ordern i startögonblicket eller i där man får det i luften och att man ska identifiera. Sen kan alltså situationen bli sån att han undviker att man kommer i närheten av honom och då kan det ju bli svängande. Det är ju inte så att man åker dit med målsättningen att det ska bli en jaktstrid av det hela eller kullstridshistoria, utan det är dit för att identifiera. Och de är så pass tunga så vi svänger in på dem. Det kan ta ett eller två varv, sen drar vi oss oftast ur. Det kan ju bli väldiga komplikationer om det skulle bli ett haveri eller något sånt man skulle, annat skulle inträffa så att säga. Men östtyskar och ja, hela VP-sidan ger sig aldrig in i såna här saker. Man vet ju inte vad man går på, vad det är lika spännande varje gång och liksom till man får grepp om vad det är. Det kommer väl inte från att det pirrar kanske lite extra utöver den vanliga tjänsten. Dokumentationen av vad man upptäcker sker med en handkamera som har försetts med ett specialkonstruerat sikte och ett pistolhandtag. Piloten tvingas alltså att flyga med en hand och fotografera med den andra. Men bildkvaliteten är utmärkt. Su-15, sovjetiskt jaktplan med höga prestanda, finns på baser vid Baltiska kusten. Inte särskilt vanlig över Östersjön enligt rapporterna. Nimrod, brittiskt signalspaningsplan, här skuggad av en svensk 35 Draken, flyger regelbundet över området öster om Gotland. RC-135, amerikanskt signalspaningsplan, en av spårvagnarna. Ett antal av den här typen återkommer ständigt. Stationerad i Västtyskland. Tu-26, den enda bild som har tagits utanför Sovjetunionen. Tu-26 är ett så kallat strategiskt bombplan med kapacitet av dubbla ljudfarten. RE-4 Phantom, Västtysklands vanligaste fotospaningsplan, 2-mans besättning, finns nästan varje dag över södra Östersjön, ofta uppe i Hanöbukten till exempel. IL-38, sovjetiskt ubåtsjaktflygplan som har 12-mans besättning och utrustning både för att lokalisera och bekämpa ubåtar, finns på baser utmed Östersjön. Tu-22, tungt attackplan med en vikt på 80 ton, ingår också i det sovjetiska marinflyget. Uppträder ibland över Östersjön i stora förband. Dels är det luftbevakningen som ger underlag för taktik och övningar och verksamhet med mera, och där man kan få ut väldigt mycket av den kontinuerliga luftbevakningen. Och sen är det de kontakter man har med andra nationers materiel i Östersjön, det gäller såväl flygplan som båtar, där man ju kan få ut förvånansvärt mycket av antennutseenden och beväpning och med mera. Så det ger en
Det är också en bonuseffekt av den här verksamheten. Man vet alltså en del om andras taktik, om kanske om deras utbildning och om deras materiel på det här viset. Det är helt nödvändigt att veta det. En stor del av den svenska underrättelsetjänsten sköts med en speciell version av Viggen kallad SH-37. Uppgiften är att kartlägga marina aktiviteter. De enda geografiska begränsningarna för operationer med SH-37 är förstås territorialvattengränser. I själva verket svarar de här flygplanen för en stor del av försvarets samlade informationer om vad som rör sig på Östersjöns yta. Radar tillsammans med datorn ombord gör att positionsbestämningar till havs kan göras mycket noggranna. Varje förändring av vad som kallas den normala bilden av Östersjön registreras och rapporteras. För många eller plötsligt för få marinfartyg i Östersjön väcker samma uppmärksamhet. Kamerorna är placerade i utvändiga kapslar på flygplanet. En del av utrustningen är avsedd att användas under mörker. Terrängen under flygplanet lyses upp med hjälp av för ögat osynligt blixtljus. I filmkassetten finns dokumentationen av spaningsuppdraget. Filmen går direkt till framkallningsmaskinen. Efter några minuter kan piloten och underrättelseofficeren studera resultatet. Ungefär 12-0. Ja, de heter alltså 03 och 04. I snödis en vinterdag, en sovjetisk kärnvapenbärande ubåt av så kallad Golf 2-klass passerar utanför Blekingekusten. Det finns 6 ubåtar med kärnvapen ombord i Östersjön. Deras närvaro har bland annat föranlett formella svenska protester. Inom västmakterna, NATO, har Västtyskland tilldelats rollen som ubåtsjägare i Östersjön. Nästan dagligen gör så kallade Atlantic-flygplan långa svep över vattenytan i Hanöbukten och den södra delen av området. Utrustningen ombord gör det möjligt att upptäcka ubåtar under vattenytan, att notera fart, djup och kurs. Utanför Öland, brittiska helikopterkryssaren Blake tillsammans med hjälpfartyg på väg upp för Östersjön. Men britterna är inte ensamma. Rutinmässigt följs de, i det här fallet, av en sovjetisk jagare och ett stabsfartyg. Varje militär förflyttning ut eller in i Östersjön rapporteras av Warszawapaktsfartyg som ligger uppankrade vid Fehmarn och söder om Trelleborg. Den polska eller östtyska fregatt som normalt sköter bevakningen vid skånska sydkusten används ofta som navigeringspunkt. NATO genomför varje år övningar i Östersjön. Den svenska havsövervakningen är på plats. Mönstret upprepas. Alla vet om varandras närvaro och följer utvecklingen. En SH-37 har lokaliserat fartygen i Bornholmsgattet. Det är en fin sommardag med bra sikt och nästan bleke på havet. En västtysk jagare som också används som skolfartyg skuggas av en minsvepare från öststaterna. Fartygen manövrerar i den smala ränna som utgör internationellt vatten mellan Danmark och Sverige. Det skuggande fartyget ligger ofta mindre än 1 kilometer från jagaren. Som då och då ändrar kurs och fart för att försvåra följa John-leken. För spaningspiloten är fartygens närvaro viktig från en enda synpunkt. Att övervaka så att de inte kommer in på svenskt vatten. In i den här zonen, några mil sydost om Skåne, svänger också 2 västtyska attackplan från marinflyget. Samtidigt finns 2 nationer i luften och 2 på havet.
Den 1 juli utvidgades havsgränsen från 4 till 12 sjömil. Sydsverige blev i ett enda slag 9% större. All flygande materiel sattes in i övervakningen, också helikoptrar. De första 10 dagarna i juli rapporterades 2 kränkningar till havs och 10 i luften. Det var en klar men väntad ökning. Inget av fallen kunde tolkas som direkta provokationer, sa försvarsstabens talesmän. De uppenbara kränkningarna leder till att utrikesdepartementet får rapporter om det inträffade. Rutinmässigt skickar UD protester till vederbörande lands ambassad. Man redogör för incidenten, tid och plats, uppgift om flygplantyp eller fartyg och beteckning. Mer än så händer inte. I en barack på en flygbas i södra Sverige sitter jaktpiloterna och väntar på nya uppdrag. Larmen kommer från stridsledningscentralen via högtalare. I olika stater ut med Östersjön sitter andra piloter på motsvarande sätt, beredda 24 timmar om dygnet. Så rullar försvarsmiljarderna i strandstaterna och övervakningen av fredens hav, Östersjön, vidare.